Konstnären Albin Liljestrand, född 1996, ställer ut på Galleri Bergman i Karlstad. Albin är verksam i Sysslebäck och vid sidan om måleriet så skriver han även en sagobok och gör musik. Han har gått på Örebro konstskola och har haft utställningar på bland annat Sliperiet i Borgvik och Galleri Konst i Karlstad. Och 2017 så erhöll han Torsby kommuns kulturstipendium. Albin Liljestrand, kan du beskriva dig själv och din konst lite grann för de som inte känner dig? Ja, väldigt bred fråga tycker jag. Hur ska jag svara på den? Jag tror att det är en väldigt klassisk utställning. Det är inget nytt kan man inte säga alls. Det är ju tavlor, måleri. En väldigt klassisk utställning. Men jag försöker att avvika lite från hur jag tänkte förr och göra bilder som är mer baserade på idéer än estetik, eller vad det heter, estetik, hur det ser ut, alltså hur snyggt det är. Det är inte så viktigt längre. Du har målat ända sedan du var liten? Ja, det tycker jag. Jag är väl dedikerad till det antagligen. Jag tror det. Hur går det till då? Kan du beskriva hur går det till när du skapar en bild? Det finns nog 1000 olika vägar. Någon bild kanske gick helt fel, men sen har jag tagit upp den några år senare efter att jag trodde att den var klar. Någon annan gång kanske jag bara målar allt på en gång och skissar. Det finns många olika sätt alltså. Ingen regel riktigt, tror jag inte. Ingen riktig regel. Men det är akryl som du tycker bäst om? Akryl har jag inte målat i så mycket. Det är mest bläck och gouache och akvarell och blyerts och kriter. Och men vad är det här? Det här är... Ja, det här är det. Ja, det här är akryl. Ja. Olika varje, men vi vill inte skriva blandteknik för då kanske man misstar att det är tryck eller klippt och klistrat, men det är ju inte, det är målat. Du gör lite grann som det faller in liksom. Ja, jag gillar inte att var begränsad av en teknik, en traditionell teknik som man inte får bryta reglerna inom. Det är värdelöst tycker jag, utan jag vill använda vilka fusk som finns tillgängliga och ja, vad som helst, kriter och, ja. Men det är bilder som är inspirerade från barndomen har jag hört. Ja, men det är ju både barndom och vuxendom, ungdom, enda vägen upp hit. Det är liksom dokumentation av tiden, tycker jag. Upplevelser och tankar och idéer. Och hungriga sitter vi vid Slussens trappa, äter strömming med mos och rödlök. Två värmlänningar, Alva, Albin och så jag är inte värmlän. Vad kostar strömmingen? Frågar sköna Maria från Libanon. Med dottern Sara från Skärholm. Djurgårdsfärjan, romar avgång. Fiskmåsarna skräna. Våran är här. Finlandsbåtens skorstens bolbarrök. Doft av båtars hav. Lukt av gammalt piss. Vacker, rostig Katarinahissen står stilla. Hela slussen ska skrotas. Och en ögonblicksbild. Kommer du ihåg den? Kommer väldigt väl ihåg. De
Din morfar Gunnar Svensson här har ju läst en dikt här nyss. Skriver du någonting själv? Ja, det gör jag. Jag håller på med en sagobok som jag skrev när jag var barn. Men nu gör jag nya teckningar. Och den tar sin tid, men det är för att det har kommit en massa andra grejer i vägen. Så, men den kommer att bli klar, och det är ju som ett sorts livsverk fram till nu. Vad handlar den om? Ja, det är sagor som är individuella från varann, kan man säga. Det finns med röd tråd, men det är massa olika karaktärer. Djur och hundar och katter och gubbar och allt möjligt. Och så massa roliga teckningar. Ja, du gillar att hålla på med lite av varje, text och bild och musik. Ja, jag tycker det är samma sak egentligen. Jag tänker inte på att det är något annat medie, så det gör jag inte. Vernissagen här då, när du träffar folk, vad säger de till dig? Ja, de tycker att det verkar tycka det är väldigt fint, och det tycker jag är jättekul att de säger. Det verkar som många jag pratar med, speciellt yngre människor, verkar förstå vad det handlar om, bilderna, till nästan exakt spot on vad jag tänkte från början. Hur känns det då? Ja, det är ju det är roligt. Det är roligt när yngre människor ser på konst. Jag gick på konstskola, där var det mycket yngre. Men jag var yngst. Vad tycker du om den här utställningen här, Galleri Bergman? Det är lite av ett genombrott för dig. Ja, nej, det är det nog inte. Du har varit på Slipperiet också. Ja, men det var lite sterilt där. Jag tycker det ska vara lite rysk hängning. Det ska inte vara så noga. Det är lite noga här, men det är mest i materialen. Bilderna är... Vad var det du sa? Ja, det är en vändpunkt nu. Ja, det är väl lite grann av en vändpunkt. Du känner så själv, eller? Ja, verkligen. I alla fall det jag visat utåt. Inte för, det här har man ju haft med sig jämt, men det är ju först nu någon ser det. I Karlstad på Bergman.